YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Fortnite har uppdaterats. Och det har hänt lite grejer i Fortnite. Och Heavy Sniper tillbaka. Och jag kommer visa er varför jag är kung på Sniper. Och hur fet den är. Så gilla videon. Prenumerera på din klockan. Använd gärna Kevs som support creator. Så kör vi rakt in i videon. Nu! Men vad fan! Det är att de har dödat bottarna. Vi ska se vad man får när man dödat bottarna. Åh! Nu! Hittar vi den! Heavy hittar, nu måste vi fan spela safe. Så ja, let's go! Okej. Ingen upgrade bench än. Så nice om man skjuter sönder väggarna. Let's go! Kom igen! Okej, snipe i nyllet! Jag dör luften. Såja! Jag missar den. Aj, jag är så ovan med hur fort den här går. Alltså, snipes fungerar olika. Kom igen. Wow. Kom igen. Ja, hej, får den noob screen imorgon. Det är så vi rullar allihopa. Det är så vi gör. Mongrel Classic Shush Schmack sa det. Åh nej. Vad fan gör min gubbe? Så jag sett dit. Han vill inte dö den här killen. Nej. Ja, ah, det var bra match. Det var en bra match. Oh. Ah, jag skulle inte dött av tappat fall damage. Jag fattar inte varför jag dog av fall damage alltså. Oh, jag fick heavy direkt. Nej, men sitt ner! Åh! Oh. Den hade varit sjuk! Milo och Kreo, krä på dig kompis. Inga skott. Inga skott. Okej, workbench! Nu! Legendary boys! Nu har vi legendary också, perfekt! Behöver mer skott? Fan vad det kostade pengar att uppgradera den, eller? Vad är nytt? Heavy, typ? That's about it. Oj, ont i huvudet.
Död. Kom igen nu. Do your thing, Heavy. All right, vi har 50 skott. Nej! Han dog med SMG'n. Där kommer nästa kille. Oh, de fightas. Jag är galen, streamen. Nej. Kom igen. Okej. En sitter där någonstans. En sitter där, en är där. Han healar. Hur ska vi ta oss in? Nej, jag missade. Jag vet inte hur fan jag ska ta mig in. Nej! Ja, så får jag sämsta zonen. Jag får sämsta zonen, alltså. Aim at sit city, boys. Aim at city, boys. Vet du liten han var, eller? Right.
Bye bye sir. Okay, Heavy, where you at? Where you at? Nej, kom en till. Fan, vi kör igen. Vi har en ny stol, ja. Japp. Okej, två kills. Heavy shotgun. Såg ni att han sprang in i väggen eller? Hör för uppdatering. Heavy shotgun bara. Heavy shotgun! Heavy sniper, heavy shotgun. Heavy shotgun, heavy sniper bara. Vi ska se, jag försöker hitta mer heavy snipers. Oj, oj, oj. Jag missade den med. All right, så vi har heavy, vi fick en guldig heavy med. Det ändar. Död. Kom igen. Nej! Va? Jag missade den. Bye bye.
All right, så. Tror du vi tar vinsten nu med jävla heavy eller? 8 pers kvar. Kom igen, det är en bil. Det är nära alltså. Kom igen. Tror du vi tar det här, eller? Mitt barn är snart 2. Kom igen nu. 7 pers kvar. Jag har träffat många alltså. Femton skott kvar. Kom igen. Hej, vänta. Han sitter och kampar! Åh! Han sitter i fucking buske!